Nu är vi imponerade. Ja, det är. Ja. Ansvaret för istandsättning har legat jag projektledare Anne Randi Farnes. Varsågod. Fantastiskt flott att se så många i backen. Hjärtligt välkomna och god förnöjelse. Gamle gravhuga är grundig vrängde. Lusnegård Rolfen har granskat och vrängt dig. Fritjof Kraftkar och alla hans dränge. Nyss komne ur kista, men mycket de vill säga. Gamle kong Bele har og lege lange, men er ikke vrong og sier slett ikke nei. Jeg kan ikke stogge krafta fra sorgens djup. Jeg kan ikke stogge den kraften til kjærleik, til hat og til død. Fritjof og Ingebjørg, elskerar og dødsens fiender. Så, gulormringen. Anna! Ingebjørg!
Fridtjof! Kå? Nu är det min! Nu är det min! Nu är det min! Såg? Vad gör du? Ingenting! Ingenting! Kom och like med oss då! Ja! Ja, men ta mig då! Ta mig då! Ta mig då! Jag tog dig! Nu är du min! Min egen lille bandhund! Var söt och snill! Och jag som jag vill, du min egen lille säcke på! Fagre dotter Ingebjörg. Prinsesse, jag vet att du vaks upp här på Hildingsäng i lek med denne fattig. Jag får väl bara gå tillbaka, jag då, till sågets djup. Jo, ingen här som ser mig nu när det blir kärstare, svärstare och ringen, den tecken nog med mig. Såg,